Hallå, Svan. Hallå, Magnus. Är det gött, eller? Det är riktigt bra nu, tycker jag. Det är fantastiskt. Och där bak har vi fram i familjen Hansell. Och så vi är på väg till Visby, hela gänget. Det ska bli riktigt roligt, faktiskt. Vi har gjort Likishamn och där har vi köpt lax och, som vi har ätit här på morgon. Och nu börjar vi faktiskt närma oss Visby. Det syns där borta, kan man ana lite tinnar och torn. Det är väl, tror jag, Visby. Men ja, så det är fantastiskt bra. Underbart.